Vad vill du prata om nu? Jag har en grej. Jag tänkte prata lite grann om lögner. Det tänkte jag snacka lite grann. För grejen med mig är, jag älskar folk som kan ljuga. Och jag hatar folk som inte kan ljuga. Min morbror, man, han är en sån där som kan ljuga. Och han är så skön. Han säger till mig häromdagen, han säger, Sean, kom hit, idiot. Jag går fram och bara, vad är det, morbror? Och jag vet att han ska ljuga. Han säger till mig så här, du vet det här Al-Qaida? Ja, jag känner honom. Jag bara, ha? Ja, varför pratar alla skit om honom? Det är bra kille, vi gjorde lumpen tillsammans, fan. Vad gör det med honom? Och man vill inte förstöra för henne heller. Jag bara, du känner han bra alltså. Jag visste idiot, förra veckan han, jag, Jennifer Lopez, vi var hemma hos mig. Du vet, vi rökte på lite, drack lite äppelte. Det är en bra kille, vad fan. Men det jag hatar är folk som inte kan ljuga. Grejen med ljuga är det här, man. Om du ska ljuga, ljug ordentligt så man inte misstänker någonting. Jag var tillsammans med en tjej, hon säger till mig så här, Sean, jag och mina tjejkompisar, vi tänkte åka ner till Grekland 2 veckor, är det okej? Jag bara, vad Grekland, vad fan alltså, ni kommer ju bara supa och göra så dumma grejer. Var i Grekland ska ni någonstans? Men gubben, du har ingenting att oroa dig över, vi ska till en jättemysig liten ö som heter Sukukinos. Det är hur jävla bra som helst. Du behöver inte oroa dig. Det behöver inte vara oroligt. Det är typ som den här Knutby-grejen. Ja. Se det man vill se. Oj, knulla oj. Det man vill knulla. Alltså, det värsta med Knutby, rättegången, det var att barnflickan hade sagt till pastorn Helge Fossmo, när de skulle älska, så tyckte Helge att den här tjejen, hon kan grejer. Jag vet. Och då frågar barnflickan, vad har du lärt dig den här kamasutra-tekniken? Och då säger barnflickan så här, det är Jesus som har lärt mig allt. Och jag kan säga att hade jag varit med en tjej som hade sagt att det är Jesus som har lärt mig allt, då hade jag dragit därifrån fort. För det finns ju inget värre än att ha en svartsjuk och arg Jesus efter sig. Jag menar, han står utanför porten hemma i Hökaring, han står där nere liksom bara, kom ner, Janne! Nej. Så jag får öppna fönstret. Jag får öppna fönstret och säga så här, nej, Jesus, du är full. Gå hem, vi pratar imorgon. Så ska det vara.